Jag har varit här i Alicante 2 veckor på den här skolan. Då jag har haft jättekul. Jag har lärt mig väldigt mycket spanska på 2 veckor. Då vi har pratat mycket spanska och det har varit väldigt kul med ungdomarna. Och vi har pluggat seriöst också och lärt oss väldigt mycket grammatik då. Så att kul, lärorikt och verkligen fantastiskt bra lärare som har kunnat förmedla kunskaper då. Och jag tycker också att de här lärarna, de är inte bara lärare, de är väldigt trevliga människor. De är också professionella aktörer, jag skulle vilja säga stå-upp-komiker i väldigt hög utsträckning, så det har varit väldigt kul att vara här. Español? Poquito? En español? He estado 2 semanas aquí. He estado 2 semanas muy buenas y me ha divertido mucho. He aprendido muchísimo. Gracias, Lennart.